Palestina. Vi, det palestinska folket, har ett land som togs från oss och vi kräver att få upprättelse. Vi palestinier är ett folk som älskar livet. Vi älskar livet. På detta sätt är vi alla idag palestinier. Vi vill ha fred. Vi vill ha fred. Vi vill ha frihet. Vi vill ha rättvisa. Ge det till oss. Tack för ordet. Det kommer från Aftonbladet. Kan vi få en kommentar? Ja, alltså, om du har hört mitt tal, det är detta det gäller. Ta det vad du vill från talet, men jag orkar inte med intervjuer. Jag är ledsen. Men vad tänker du om din fortsatta plats i riksdagen nu som politisk vilde? Jag vill inte svara med andra frågor. Och då var det många där. Och då var det många som likt med...